Norge har genom historien haft många folk som har levt i naturen och av det naturen kan ge. Vi ska nu möta en person som har levt faktiskt i pakt med naturen genom 5 generationer alene. Han begynte med 2 tomme fingrar och är idag en av de mest framträdande sönner naturen har gett oss. Han kommer här, ja. Välkommen ska du vara. Tack. Du kommer ju nu direkt från de stora skogar inderst vid ryska gränsen. Ja. Där kommer du nu. Nej, inte akkurat ryska gränsen. Nej, det är Mississippi skogen. Det är bara Atlantska då är Ganes där uppe. Ja. Ja väl? Ja. Men man har förstått det sånt att du kommer i alla fall som representant från en familj som i generationer har levt av sjölberging. Ja, då var det ingen andra som ville berga oss, så måtte göra det sjöl, vet du då. Ja. Ja. Mm-hmm. Och jag förstod det sånt att där har dere då bodd där inne, ja. I en liten hytta. Och levt... Nej, inte akkurat hytta. Det var ju block. Duesvei 42. Den nionde etasje där. Ja. Och där har du då bott i en liten block. Ja. Utan ström. Ja. Det är inte akkurat utan ström. Nej. Strömmen kom ju när man betalte regningen. Ja. Men hvis vi inte betalte den nästa gång, så kom det ju tog strömmen och så betalte man och så kom man tillbaka senare. Ja, ja, ja. Så det blev en slags växelström, ja, kan man säga. Ja, det är ju... kan ju vara dramatiskt nog det. Ja, ja, ja. Och här då inne i denne blocket så bodde dere då utan vann. Ja, det är inte akkurat utan vann. Nej. Nej. Bara utan brönn. Utan brönn? Ja. För far min sa ju alltid, kan i helsiken ska det med brönn så när det är inlagt vatten. Nej. Och det är ju sant. Det är ju sant. Det är inte lätt att laga brönn heller i 9 etasje i jävla. Nej, det är väl inte det. Men prövde en jul. Ja. Ja. Men uansett, här levde dere då i hvert fall i pakt med naturen. Ja. Och det är ju intressant. Ja, pakt och pakt. Du kan säga, men kunde se naturen när man lände oss ut av vinduet. Ja. Ja. Akkurat. Ja. Men det är ju det. Så akkurat se gärna, men man kunde höra den. Kunne høre. Altså bilene på Duesveider. Ja. Mm. Men, ja. Men fortell nå, hvordan klarte dere i 3 generationer å overleve her på den lille blokken? Ja, det var jo bare en generation om gangen, vet du. Det var vel det, ja. Og egentlig så overlevde vi ikke heller. For eksempel bestefarmen sin generation, den er jo døde nå for lenge siden. Ja, vel, ok, ja. Men hvordan kunne likevel en vanlig dag da arte seg hos dere? Jo, altså først ofte så sto vi opp. Mm. Hvis man hadde lagt oss. Ja vel. Vi prøvde et par ganger å stå opp uten å legge oss først. Ja. Men det ble ikke det samme. Nei, det gjorde og ikke det. Og av og til skal jeg si det, så sto vi opp 4:30 om morgenen. Ja, det er veldig tidlig. Det er sykt tidlig. Ja, ja, ja. Men du vet, vi hadde ikke klokka, så vi visste ikke hvor tidlig det var. Nei. Hadde vi visst det, så hadde vi bare gått og lagt oss igjen. Jo, jo, jeg forstår det. Men på et eller annet tidspunkt så begynte vel dagen å streve, for å si det sånn. Da er det jo, vet du, sjølberging og det å gå på jakt. Jakt, det er det vi skal snakke om. Og hva var det var jakting på? Det var veldig mye småvilt. Småvilt, ja. En av favorittene til mor mi var fylt ekorn. Fylt ekorn? Ja, det var et ekorn som fylte nettene i mange uker der. Ja. Ja vel, ok. Ellers var det mye lemmen. Lemmen? Ja. Både bitterlemmen og så de som var litt lettere til sinns. Mor min lagde ofte sprengt lemmen. Saltsprengt lemmen? Nei, hun sprengte det med dynamitt. Okay. Det ble lite mat ut av det, men vi holdt varmen på den måten. Så. Ja, akkurat. Ja, vel, for blokket tok alltid fyr. Jeg gjorde vel det. Husker man det besøk av søskebarn til kusinen min fra Amerika? Mm-hmm. Og jeg tror ikke han likte lemmen. Nei vel? For hele tiden så sa han, I want more, sa han. More, ja. Så fikk han da det, more. Morpulsa og sånn. Morpulsa, men altså mor betyr jo mer. Nei, det er mor mi. Vil hun ha mer? Nei, hun er jo mer. Ok, ja, ok. Men vanker det ikke noe ekstra, jeg tenker, litt høytider, jul og kanskje noe der noe god pinnekjøtt eller noe sånt? Ja. Nei, altså til jul hadde vi ofte kalkun. Kalkun? Ja. Ja, det er jo godt så... Nei, ikke akkurat kalkun, det var måka. Men mor mi tok og pakket han inn i trolldeig, så skulle ligne han der. Ja vel? Ja. Ok. Har du smakt det? Nei, nei, det har jeg vel ikke. Det minner om pappmasje. Det gjør vel det, akkurat. Så derfor gikk vi mer over til bjørn.
Björn. Björn till jul. Björnejakt. Ja. Okej, okay, ja detta är ju intressant. Då snackar man om storviltjakt. Oj, ja, kämpevilt. Ja. Men fortell, då må du liksom fortella hur den foregick björnejakt. Startar ju då tidigt på morgon. Det är ju slags generationsjakt detta. Går hela teamet går ut. Akkurat, ja. Det är far min. Ja väl. Och så är det mig och så är det sönnen vår. Sönnen till dig och far din? Ja. Ja men mor då. Nej, hur enka. Så gick vi då ut genom det, tidlig på 11-12 tio på morgonskvisten. Så pass tidlig. Så listade man oss ut så sin kvist var törre, ikke sant? Nej. Så hade man alltid ett utstyre med oss. Allt utstyre. Och massor ja, utstyre. Men du, som jag nämnde utstyre och björnerjakt, det viktigaste är väl här ett kraftigt gevär? Och inte bara det vet du, du må ha en kniv också. Kniv? Kniv, ja, och hammar självklart. Hammar? Och så tågelur, en kraftig tågelur må du ha. Jaha. Plus en skicklig tämte pitbull terrier. Pitbull terrier. Så är vi klar. Ja väl. Så liste måste du in genom där vet du för inte att skrämma björnen. Nej. Det stressar mycket björnar med sippiskogen. Nej, det kan jag tänka mig. Vi stressar någon. Ja men okej. Så när vi då såg björnen där så var vi först helt roliga. Helt roliga. La oss ner på de törre kvistarna så det inte knack. Ja. Och så vet du satt mig igång tågeluren. Tågelur. Då blev det förfärdligt hyggligt där. Ja, det och björnen liker inte den stycken då. Det gör han. För han tror det kom en båt upp Mississippi. Jaha. Så då säger björnen, gud sex dock, säger han. Ja. Och så klättrar han upp i ett träd. I ett träd? Ja, så högt upp i ett träd klättrar. Och så när han är uppe där så skyder dock han. Nej. Nej då sänder vi farmen bort med hammaren. Jaha. Och så klättrar farmen upp till björnen. Och så knallar han björnen på labbarna. Helt till björnen detta, wow, ner där. Och så skyder dock han. Nej. Då sänder man pitbullterrieren på han. Ja väl. Ja, för den är upplärt till en ting, men det kan han skickligt. Ja väl. Och det är att bita av lögarna. Ja väl. Bjällene till sticklarna, ja, ikke ja, sant? Ja, jag vet. Ja. Så den sprängte, det säng under bilden. Ja, jag vet godt. Den sprängte då bort där. Ja. Och så gläfsade han upp ballarna på björnen. Ja, där, ikke, ja. Och då blir björnen lite lejsig. Ja, han ligger väl inte där. Han besvimer där. Ja, kan ligga väl det då i farten. Ja. Besvimer ligger där. Ja. Mm-hmm. Och så skyder dock han. Nej. Då sänder man sönnen min bort med kniv. Jaha. Och så dräper han med kniven. Ja, dräper han med kniven. Ja. Okej, okay, ja. Men då lurer jag på en ting. Kan i all världen skoda dock med gevere? Med gevere? Ja. Det är väl klart. För du ser av och till när farmen klattrar upp med hamaken. Ja. Och knallar till lapparna på björnen. Ja. Så av och till så är det inte björnen så detta ner, men farmen. Ja väl? Ja. Och du vet, då må vi ju skyta pitbullen.